Hej, vad heter du? Ja, mitt namn är Kim Fredriksson och jag är gruppledare till lika oppositionsråd för Sverigedemokraterna här i Eskilstuna. Ja, välkommen hit. Tack så mycket. Hur skulle du definiera utanförskap och vad anser du behövs göras? Utanförskap kan omfatta väldigt många saker, men när jag brukar benämna utanförskap så pratar jag framförallt om arbetslöshet, känslan att inte vara behövd av samhället och att vara stå utanför, att inte bo i ett bostadsområde där väldigt många känner de här känslorna att inte tillhöra någonting och inte ha ett jobb att gå till på morgonen. Det är där jag brukar ha som utgångspunkt när jag definierar utanförskap. Ja. Finns det något skolan kan göra för att minska utanförskapet? Ja, självklart. Grundbulten i för att komma till rätta med utanförskapet, alltså minska den, det är att se till att folk får ett jobb. Och när man besöker olika företag, de flesta företag här i Eskilstuna, så är budskapet väldigt tydligt. När de söker arbetskraft så kan de inte hitta den kompetens de behöver i Eskilstuna. Trots att vi har omkring 10 000 arbetslösa i Eskilstuna så kan de inte hitta en enda person eller har svårt att rekrytera folk i Eskilstuna. Och då gäller det att skolan har tillräckliga med resurser och använder de resurserna på ett korrekt sätt. Så att eleverna går ut med bra och fullständiga betyg så att de sen kan plugga vidare eller gå direkt ut på arbetsmarknaden med den kompetens som behövs på arbetsmarknaden. Ja. Vad kan samhället göra för att minska utanförskapet? Ja, dels är det ju skolan, men sen handlar det också om civil courage. Att utanförskap bygger också en del av en känsla att inte vara behövd, och då kan det vara olika idrottsföreningar som kan skapa en inkluderande känsla hos de här människorna som inte har ett jobb att gå till och känner sig misslyckad. Så på det här sättet så kan samhället hjälpa till att få in dem på exempelvis arbetsmarknaden eller i samhällsgemenskapen. Ja. Och utanförskap leder ju ofta till kriminalitet och missbruk. Ja. Så vad har ni för tankar då? Förslag på åtgärder? Nej, man måste komma ihåg om det att när man är arbetslös och känner sig sviken av samhället, då är det precis som du säger, det är lätt att ta den svarta arbetsmarknaden, det vill säga den arbetsmarknaden som är öppen 24-7 året runt. Du behöver inte ha någon utbildning, ingenting, utan det räcker med att ta en kniv och gå och råna exempelvis, alltså den oärliga arbetsmarknaden. Och då gäller det att minska trösklarna in på den vita arbetsmarknaden när man gör rätt för sig och betalar skatt och liknande. Så då gäller det att återigen, som jag nämnde tidigare, att få dem att känna sig inkluderade och ge dem en utbildning så de kan ta jobbet och hålla sig på rätt sida av lagen. De har kommit en bra bit på vägen. Ja. Hur ser det ut på bostadsmarknaden? Om vi ska prata Eskilstuna eller generellt? Ja, om vi tar Eskilstuna. Ja. Jag kan ta båda. Om vi tar Eskilstuna så är det en akut bostadsbrist i dagens Eskilstuna. Vi har hört politiker säga att vi ökade med omkring 1200 personer invånare under 2014, och det beskrivs utifrån de flesta partier som väldigt positivt. Men jag skulle vilja ha haft baksidan med att öka alldeles för fort. Dels har vi en extremt hög arbetslöshet, men även en extremt stor bostadsbrist. Vid de kommunala bolagen, Kommunfastigheter och Torshälla fastighet, så har vi omkring 20 000 personer i bostadskön. Alla kanske inte är i akut behov av en bostad, men det ger ändå en fingervisning på att det behövs extremt mycket fler bostäder. Tittar man på den politik som har förts med Miljöpartiet i spetsen, för de har haft frågan i majoritet kring bostäder och liknande, så byggdes det under 2013 57 bostäder i de kommunala bolagen. Men samtidigt ökar vi med omkring 800-900 personer då. Och det är en ekvation som inte går ihop. Vi kan inte bygga bara 57 bostäder och sen öka med dryga 1000 personer. Vill ni bygga fler hyresrätter som inte blir så dyra för äldre, ungdomar och ensamstående som inte behöver så stort? Självklart är det någonting vi vill satsa på, att få mindre bostad 1-2 som framförallt ungdomarna som kan flytta in till när de väljer att studera eller flytta hemifrån och få sitt första jobb. Men det gäller att man prioriterar bostäderna när man lägger budget exempelvis. För de flesta politiker säger att vi ska bygga mindre hyresrätter, vi ska bygga fler, men det kommer aldrig riktigt till skott. Och den största faktorn är att det måste till resurser för att komma igång och bygga hyresrätter. Det är hyresrätter som vi vill fokusera på. För att det är väldigt många ungdomar som tror jag börjar med att köpa en hyresrätt för att komma från hemmet och komma ut på bostaden, med en ny bostad. Och det gäller att prioritera mindre bostäder och även avsätta resurser så att man kan bygga mindre hyresrätter som är
har den hyran som gör att man inte blir fattig när man som en student väljer att ta en bostad i Eskilstuna. Det handlar ju också om att skapa en arbetsmarknad som fungerar där folk har ett jobb. För har man ett jobb, då har man också en inkomst, vilket gör att det finns möjligheter att få en lägenhet. Man kan bygga massvis med bostäder i Eskilstuna, men problemet blir att om folk inte har råd att bo i dem, då står de ju bara tomma. Jag vet exempelvis att Tunaforsfabriker är någonting som byggdes, eller håller på att byggas, men som jag upplever det så är det väldigt få personer som har råd att lägga upp 1,5, 2, 3, 4 miljoner för en lägenhet i centrala Eskilstuna. Så att det är en stor lösning. Nyckeln till lösningen ligger i att få igång arbetsmarknaden och få folk ut i jobb som sen kan betala för hyresrätter och bostadsrätter och liknande. För finns det ingen marknad för det, då kommer inga privata byggherrar att bygga lägenheter, och kommuner kommer också ha svårt att bygga lägenheter för det finns inget kapital. För att om man ger dem bostadstillägg och försörjningsstöd, ja, då är det ändå kommunkassan som på något sätt blir drabbad för att man inte får igång bostäderna på ett korrekt sätt. Vad vill ni göra för att öka säkerheten i kommunen och samhället? Om man tittar på säkerheten så är en väldigt prioriterad fråga för oss Sverigedemokraterna. Exempelvis så lanserade SCB, då, Statens statistiska centralbyrå, en medborgarundersökning som visade på att var tredje Eskilstunabo avråder vänner och bekanta att flytta till Eskilstuna på grund av bostadsbristen som vi var inne på tidigare, men även tryggheten. Folk upplever inte trygghet i Eskilstuna. Och det är någonting som vi måste ta tag i. Och det handlar om att ha en god relation till polisen, uppmuntra polisen och ställa krav på att vi måste införa kvarterspoliser som kan skapa en bra dialog och en bra samarbete med de boende. Så att när det väl händer någonting, vi tar en skottlossning som ett exempel i Årby, vart en skottlossning, ingen såg någonting och polisen har jättesvårt att hitta vittnen som vågar vittna. Just den anledningen att man känner en otrygghet att gå till polisen och vågar inte vittna. På så sätt så kan de kriminella härja fritt. Så in med kvarterspoliser och se till att stärka upp civilkuraget och verkligen stötta de personerna som vill gå och vittna, så att de vågar ta klivet ut och vittna, så att de som begår skottlossningar eller kriminella handlingar hamnar mellan lås, innanför lås och bom. Hur kan ni minska otryggheten? Dels är det också att man ser till att man vet att rättsväsendet fungerar. Man vet att de som blir åtalade verkligen blir fällda. Och har man lyckas man med det, öka resurser till polisen så att man får in kvarterspoliser, men även att få folk att våga vittna. Man stärker upp föreningslivet så att det är fler människor i områdena som är särskilt otrygga, så att du kan skapa en trygghet på grund av det. Så kommer man en bra bit på vägen. Finns det några tankar om att ha fler fritidsgårdar som... Absolut, jag la en politisk motion, ett förslag då till kommunfullmäktige om att stärka upp ungdomsgården i hela Eskilstuna. Se till att de har ökade öppettider, att det finns inventarier och saker, aktiviteter där som attraherar både män, eller pojkar och flickor. Så att det inte bara blir killar som hänger på de där ungdomsgårdarna. Men även att man utökar det även till landsbygden, så de ungdomar som bor där ute har möjlighet att kunna ha en fritidsgård och liknande. För att på så sätt få fler ungdomar en meningsfull fritidssysselsättning. Så tyvärr så är det lite för få av sådana idag, med tanke på att vi har en det finns inte så mycket fritidsaktivitet idag. Därför måste man stärka upp det och se till att det finns där för både pojkar och flickor. Idag är Eskilstuna landets högsta siffra på gällande arbetslöshet, och den visar att den minskar sakta. Hur kan ni göra för att arbetslösheten ska minska? Ja, det beror på vilka siffror man jämför med. Från en månad till en annan så kanske det är så att det minskar. Men om man tittar på ungdomsarbetslösheten så håller den fortfarande härligt i sig. Och framförallt bland utrikesfödda så har vi en rekordhög arbetslöshet. Mer än var tredje utrikesfödd har inget jobb att gå till. Och då måste man ju gå ner till grunden till varför har vi den här höga arbetslösheten. Och dels så har vi fortfarande inte riktigt återhämtat oss från lågkonjunkturen 2008-2009 där det i princip 2-3 000 jobb försvann från Eskilstuna över bara några månader. Det slog dabbar ju hela världen i princip. Det gäller att stärka upp då skolan, se till att man erbjuder rätt undervisning, utbildningar som leder till jobb helt enkelt. Men även att man anpassar invandringen. Vi är nog det enda partiet som vågar se den felaktiga ekvationen med att
Man har en invandring på 1200 personer per år som det var för 2014. Man bygger 57 lägenheter bara och man stärker inte upp skolan och kommunala komvux på ett korrekt sätt som gör att de som kommer hit ges rimliga förutsättningar att komma in. Det gör man inte. Så därför vill vi styra om den politiken så att de invånare som redan är här och som vi tar emot ges bra förutsättningar att få ett jobb, egen bostad och komma in i den svenska gemenskapen. Hur ska man gå till det vägen för att få igång det här? Ja, dels måste man ju förklara för regeringen att det går inte att stå och lova guld och gröna skogar som man tenderar att göra i Sveriges riksdag och gentemot omvärlden. Exempelvis har vi en fruktansvärd tragedi i Syrien. Och då var ju Moderaterna och alliansen, tidigare alliansledningen, snabba med att gå ut och lova permanenta uppehållstillstånd till alla syrier som enda europeisk land. Och visst, det kan låta snällt och sånt, men problemet blir ju att vi har ju inte de resurserna att kunna ge de människorna som kommer hit en dräglig tillvaro. Att få dem, om de ska bo här och stanna här, så ja, då är det jobb, egen bostad och egen försörjning som gäller. Det är det som är grundbulten i ett välfärdssamhälle, att folk jobbar och betalar skatt. Annars kommer inte välfärdssamhället att fungera. Vad vill ni göra för att underlätta för ungdomar att komma in på arbetsmarknaden? Ja, dels handlar det om att ha en god relation till företagen och lyssna in på vad behöver, ta Volvo som ett exempel, eller Assa eller andra stora företag. Vad behöver ni för arbetskraft? Och vilken kompetens behöver arbetskraften ha för att ni ska kunna anställa de personerna? Och då ska man ta med sig den kunskapen in i skolan och förmedla till ungdomarna att ja, men ni måste ha goda betyg, ni måste sköta er och se till att skaffa och få ett slutgiltigt betyg i skolan, för att annars kommer ni tendera att gå ut i arbetslösheten. Det finns en stark koppling mellan ofullständiga betyg och vara i försörjningsstöd. Så kan man lösa det så kan man få fler ungdomar ut i jobb istället för som det ser ut idag att allt för många går rakt ut i arbetslöshet. Hur kan skolan hantera det och hjälpa till för att... Ja, dels handlar det om att har man utbildningar som leder till jobb så kommer man en bra bit på vägen där. Men även att man stärker upp skolan så att de elever som tenderar att hamna utanför då får hjälp med läxläsning, får hjälp med att hantera. Man kanske har en trasig familjesituation hemma som gör att man inte vill gå till skolan. Och det gäller att man har skolan har en bra relation till föräldrarna men även till socialtjänsten så att man kan snabbt sätta in stödinsatser för att förhindra att eleverna och skolungdomarna hamnar mellan stolarna och glider ut i det här utanförskapet och som tenderar att hamna i kriminalitet som vi pratade om i början av intervjun. Ja. Inom vilka områden ser man mest utanförskap? Är det arbetslöshet? Ja, man brukar ju prata om de största utanförskapsområdena som har en hög arbetslöshet och sånt. Så har vi brukar prata om Lagersberg är ju den område som har extremt höga arbetslöshet, men vi har även Fröslunda, Robertstorp, Skiftinge och Årby. Det är områden som har höga arbetslöshet men även har väldigt många utrikesfödda. Och som man har sagt att man har tagit emot men inte gett bra förutsättningar att komma in på arbetsmarknaden. Då kan ju inte lösningen vara som man hör från Miljöpartiet och andra partier att vi ska ha mer invandring till Eskilstuna, mer invandring till Sverige, det är det som är lösningen. Det kan ju inte vara en ekvation som går ihop. Vad tänker ni om egenföretagare och småföretag? Man ska komma ihåg att politiker kan bara skapa förutsättningar för jobb. Vi skapar inga jobb. Utan det är företagarna som gör det. Vi har stora företag, medelsmå och medelstora företag. Och då gäller det att man lyssnar in på de företagarna, vad de behöver och vilken utbildning de vill att arbetskraften ska ha för att de ska kunna anställa dem. Men även att man är behjälplig med dem om de vill bygga ut, om de vill få hjälp med att etablera en större verksamhet i kommunen. Så ska man hjälpa till med bygglov, med ansökningar och alla tänkbara sätt som kan stärka upp då deras möjlighet att utöka sin verksamhet. Men även att kunna locka hit nya företag, nya etableringar som i sin tur kan skapa jobb i Eskilstuna. Så de fyller en extremt stor funktion. Det är de som bär upp samhället tillsammans med alla som jobbar. Vad tycker ni företag kan göra för att hjälpa långtidssjukskrivna och vad kan kommunen göra?
Mycket handlar om att det är samhället som ska ta det största ansvaret i dialog med företagen att titta på anställningsformer som skulle kunna vara lämpliga för långtidsarbetslösa och långtidssjukskrivna att komma tillbaka på arbetsmarknaden. Och då är det ju, som vi pratade om tidigare, utbildningar som leder till jobb som är grundfaktorn för att komma till rätta med det. Det handlar också om att titta närmare på kanske yrkeshögskoleutbildningar till kommunen, men även lärlingsjobb, det vill säga att man jobbar på ett företag samtidigt som man utbildar sig och blir på något sätt skräddarsydd för just det jobbet. Det skulle kunna vara någonting man kan utöka i mycket större skala än vad som sker idag. Men samtidigt så måste företagen vara med i diskussionen på vilka utbildningar som ska erbjudas. Så att man får till den här skräddarsydda utbildningen som leder till att företagen vågar anställa senare. För det är en hög och hård konkurrens, särskilt inom Eskilstuna där mycket går på export. Vi har ju en tung industri där mycket går på export. Och då gäller det att de som blir utbildade verkligen har den korrekta utbildningen och kan börja jobba relativt snart när man väl har fått jobbet och kan producera. För att det är det som krävs. Man brukar prata om att företagen har någonstans mellan 3-5% effektiviseringskrav varje år för att kunna möta den globala konkurrensen med Kina, Indien, USA och andra stora nationer. Och då har man kommit en bra bit på vägen. Ja, tack för att du kom hit. Tack.